Hej på allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så är jag tillbaka med en collab tillsammans med Sara Eriksson här på YouTube. Och ni som kommer från Saras kanal, det är jag som är Matilda och som driver den här kanalen. Lite kort om mig så är jag förlovad med min kära fästmö Lisa. Vi bor tillsammans i Jönköping och på min kanal så kommer ni få se mycket skönhet och väldigt mycket personliga videos. Jag och Sara har kommit överens om att vi ska göra en video där vi visar lite saker som vi anser att YouTube har fått oss att köpa. Och jag tänkte dela med mig av 5 stycken produkter som jag anser att YouTube har fått mig att köpa eller som på något sätt jag har sett på YouTube och därav köpt dem. Lite kort om Sara så är hon en jätteduktig YouTuber som jag tycker förtjänar mer prenumeranter. Så att jag tycker verkligen att ni ska kolla in hennes kanal för att hon är en väldigt bra YouTuber och väldigt, väldigt snäll tjej. Men vi kan börja med den första produkten som jag tycker att YouTube har fått mig att köpa. Och det är den här. Och den har ni typ sett på hur många olika kanaler som helst, kan jag tänka mig. Det är i alla fall The Balms Mary Luminizer. Deras highlighter. Och jag älskar den här produkten. Jag tycker den är så himla fin. Och den passar väldigt mycket till alla sminkningar. Vardagliga, festliga och allt sånt. Så att jag är jättenöjd över att jag köpte den här. Nästa produkt kommer från Makeup Store och det är deras omtalade Micro Shadow i färgen Smog. Jag vet att väldigt många använder den här som contour och jag gör också det. Jag älskar att använda den som contour och till ögongloben, alltså göra lite så här shading. Superbra till oss med lite ljusare hy, så att jag älskar den här produkten. Jag har använt ganska mycket av den som ni kan se. Så den är jag också väldigt, väldigt nöjd över att jag köpte. Nästa produkt var bara en sak som jag... Jag tror jag googlade på och hittade en YouTube-video på L'Oréal Paris, deras silver-shampoo. För att jag hade väldigt mycket gula toner i mitt hår och jag ville få bort dem eftersom att jag ville ha lite mer kallare ton. Så då hittade jag en tjej som provade den här och jag tyckte att resultatet blev väldigt bra på henne, så att jag köpte den och testade också. Och jag kan säga att jag tycker om den här jättemycket, jag tycker verkligen att den funkar och gör det den ska. Så... den kan jag faktiskt tipsa om er som vill ha lite kallare toner i ert hår, som är blonda. Sen så har jag faktiskt en sak som jag inte har testat ännu. Utan den här är faktiskt ganska ny. Och det är NYX Wonderstick. Det är deras highlighter och contour stick. Jag har inte testat den. Och jag funderar på att göra first impression på den här faktiskt. Jag tänker att det kan vara lite kul för att jag är ingen höjdare på att använda krämprodukter. Så jag tänkte att det kanske kan vara lite roligt att testa och sådär. Så den har jag sett på väldigt många olika YouTubers kanaler och jag blev själv intresserad av att testa den, så att jag köpte den. Men hur den funkar åt så att se helt enkelt. Sedan då min sista produkt är en sak ifrån The Balm. Och det är deras Frat Boy. En rouge. Jättefin rouge som jag tycker passar min hudfärg väldigt bra. Den är ganska... pigmenterad, men man kan ändå liksom blanda ut en enkelt sånt där och jag är väldigt nöjd över att jag köpte den. Väldigt, väldigt bra och snygg färg. Så jag kan säga att allt är jag faktiskt väldigt nöjd över som jag har köpt, som jag visat i den här videon. Förutom NYX, den kan jag inte säga så mycket om eftersom jag inte har testat den än. Men ni får jättegärna trycka på tummen upp om ni är intresserade av att jag ska göra en sån här liten Matilda testar på den här. Men ja, det var alla produkter jag tänkte visa i den här videon. Och glöm inte att kolla in Saras kanal så får ni ha det så bra, så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Hej då!